Det är fest ute på Solvalla idag, för Elitloppet lockar ju tusentals i publiken. Och kolla hur det såg ut i morse när man öppnade dörrarna in till Solvalla. Det var helt galet. De flesta har nu intagit sina absoluta favoritplatser här på Elekten. Mest killar här so far, men här har vi faktiskt Petra och Thea som har det jättemysigt, lite frukost. Ja, men det är jättemysigt att vara här. Tradition. Vilken gång i ordningen är det? För mig är det 12:e året. Theas är 7:e. Och det konstiga, Thea är ju bara 6 år, men det är hennes 7:e år. Absolut. Jag är här när, när jag är gravid med barnen. Hur kommer det sig att ni kommer tillbaka hit år efter år? Ponnytravet. Oj, är det det? Ja, jag är här för att titta på ponnytravet. Och så sitter man på eläktaren, har lite mysigt. Och sen så när klockan blir 12 så går jag hem och passar barn. Och mannen kommer hit och sitter här och tittar på travet istället. Vilken bra fördelning. Oh, ja. Thea, vad gillar du att vara på Elitloppet? Vem tror ni att ni vinner? Vem tror ni vinner då? Du går ju hem å andra sidan. Ja, men jag tittar ju på tv hemma. Vem vinner? BBS Sugarlight. BB Sugarlight. En norrman blir det alltså, tror Petra. Här nere, tror du eller ej, hittar jag Samir Badran. Han är väldigt populär hos tjejerna. Han får ta många groupies, eller hur Samir? Jag ska ta en bild nu, tänkte jag. Jaha, men vi är på G. En sekund bara. Kan jag prata med dig samtidigt som du posar lite? Eller? Jag ska försöka. Superpopulär är han. Samir ska faktiskt vara med i V75 direkt idag. Och vad han ska göra där, det ska han få berätta när han är klar. Vad ska du göra i TV-programmet idag? Jag vet faktiskt inte. Jag är helt allvarlig. Grejen var så här. De sa till mig, nu är jag helt ärlig, det här kanske låter konstigt. Men de sa till mig att jag skulle läsa igenom den här grejen innan. Men jag var tvungen att springa in och hitta en plats. Så jag hann inte läsa igenom pappret vad jag hade att göra då. Så jag vet faktiskt inte. Men jag sitter här och jag ska kolla och det är en sjuk... Ja, det är en bra känsla alltså. Det är en bra känsla. Det här kan bli hur som helst, tror jag faktiskt. Ni kan se trav hela dagen idag faktiskt. 12:30 till 19 på TV4. Det får ni inte missa. Hej då.